Nummer 14 eller 13. Vilka av bråken ligger mellan en halv och ett? Jag måste tänka, vad vi kan tänka är att om täljaren, eller nämnaren, är dubbelt så stor som täljaren, då är det en halv. Gör det inte det, det betyder att det är antingen mindre eller större än halv. Och om täljaren och nämnaren är lika, till exempel 2 dividerat med 2, det här är hela tiden 1. Så det måste vara mer än, täljaren är mer än hälften, men inte lika som nämnaren. Så är det bara som vi ska titta. Så till exempel 5, om vi tittar på 5 här nu då, så ser vi att 5, hälften på den är 2,5. Så det här är inte det. Och 3 fjärdedelar, hälften av 3 av 4 är 2. Så den här är mellan hälften, är mellan halv och 1 då. Men den här sidan som ni ser här, är 9 fjärdedelar. Täljaren är större än nämnaren. Så det här är mer än 1, så det går inte det heller. Och mellan hälften av 100 är 50, och det här är större än hälften, så det här är mellan 1 och, mellan en halv och 1, förlåt. Och sen hälften av 40 är 20, men vi har bara 19, så det går inte det heller. Så vi har bara 3 fjärdedelar och 5 till 2 hundradelar.